mehr ran. Juliane? Nej, mjukare om det. Det var en andra is idag. Nice. Noll. Kom i sving. Du ska berätta att jag kommer. Vi kör igång. Juliana, stäng. Nu åker vi inte till 5. Nej. Du kommer komma ner hit sen igen. Fan, stannar vi här också? Nej, det går av.